Bussen ska vara ett säkert alternativ för resor till och från arbete, skola och fritidsaktiviteter. Det ska också vara en trygg arbetsmiljö där föraren kan fokusera på att ge kunderna en behaglig resa. Trygghetskameror är en förebyggande åtgärd som minimerar risken för incidenter och som fungerar som stöd vid olyckor eller utredningar om något mot förmodan skulle inträffa. Kamerorna är uppkopplade i realtid, men det inspelade materialet får endast användas av behörig personal då brott och andra incidenter inträffat. Vi kallar produkten Trygga.